till Samarkand. Det här är vårt hotellrum vi sitter i nu. Vi har skaffat några ryska vänner i Hayat när vi red. De ska vi gå ut och träffa nu, ta lite öl, lugna nerverna lite grann. Det har varit väldigt stressigt. Vi försökte precis förklara hur vi vill checka ut samma kväll som vi har kommit. Och du vet, de fattar inte, alltså vad är det för puckon? Väldigt stressig taxitur på vägen hit. Alltså trafiken i Samarkand är väl lite som Tashkent, skulle jag typ säga värre. Eller en tajik som pratade om så här stor Tadzjikistan, idén om hur Tadzjikistan sträcker sig ända hit och bla bla. Jag ville typ ligga honom lite till lag, så jag hade fått ganska bra pris på taxin. Så jag bara, ja men då kan vi spela en tajikisk låt. Och så lät han mig välja och jag valde en låt. Och han bara, alltså gick loss i det liksom. Och alltså återigen, jag har varit med om lite galen trafik. Men det här är faktiskt det värsta tror jag någonsin alltså. Vi är väldigt möra, väldigt trötta, så dricker lite vatten, lite vattenmelon för vätskebalansen. Går ut och supar med våra ryssar. Från Ufa kommer de. Jag kanske ska få lite klipp därifrån också. Men inte från Ufa, men från dem när vi går ut nu. Vi har inte sett Samarkand. Det är som jag tror. Vi har kommit till den här staden och bara gjort logistik. Det är verkligen så här. Ufa. Okej, vi har tydligen råkat gå in i en byggarbetsplats här där man inte får vara. På gränderna i Samarkand. Det blev fel. Märker att det är avspärrat, men vi märkte det när vi var halvvägs in. För vi höll på att fippla med kameran och nu låter det massa. Gå då. Så stannar inte. Alltså mycket sämre, herregud. Vi kan konstatera att Samarkand är oerhört fräscht. Magnifika byggnader nya också, det är inte bara gamla. Vi är ute nu hjälp mig nu, en lördagkväll, eller hur? Ja. Det är ändå ganska dött på stan tycker jag. Det blir svårt att se. Men vi drar vidare, mot ryssarna. Ryssarna väntar ju, herregud. Nu går vi. When we got here we got lost in the moonlight, you know, in Samarkand. Tada! They're actually real, you know. The ages. Ages, yeah. Cheers for ages. I can show you. This is expert. Vodic. This one is expert, I think. Focus out. Yeah. Now I making the deep breath. You gotta hold it. Oof. Yeah. This is Ufa style. Yeah. First time it was. And this is the Tuborg. It's the Danish. Спасибо. Make a deep breath without hookah, so you can clear it about. The cameraman is now And then smoking. Take a deep breath. Yeah. Thank you guys. Thank you. And the bank details too. Okay, you're great. Take care. Я смотрю, тебя это нет у наш пути. Мы это наш место. Это наш место. Я пью воду. Наш место. Наш купе. Слава Узбекистан. Ja, nej men så nu har vi i alla fall börjat rulla mot Termes. Klockan 9 månader är vi framme. Och jag tänkte släcka just det här. Vi får sova lite grann. Så godnatt hörni. Där, godnatt. Kul att se er. Välkommen tillbaka. Vi börjar nu närma oss Termes. Det har ändå varit ganska skönt att sova. Och fått några timmars sömn. Nu börjar låta lite där ute, så jag tror det är dags att gå upp och börja göra sig redo för att kliva av. Ja. Ja, Termes. Vi har kommit hit för att gå till konsulatet. Det är afghanska. Söka om visum där. Se om det är öppet. Det stod permanently closed på Google Maps. Men ja, med lite tur så är det inte det. Välkomna till vårt hotellrum i Termes. Så här ser det ut. Det är ganska sparsmakat men fint, trevligt. Vi har en riktigt härlig tavla här också som jag tycker är fantastisk. Vi hade ju problem idag med konsulatet. Det var ju någon högtid så de liksom
de var ju inte där. Vi kunde inte få någon tid. Utan vi får åka dit imorgon bitti där. Och då ska vi vara där vid 9. Och så ska det ta 3 timmar enligt utsago tills vi får våra visum. Kostar $130 vardera. Och sen så därefter har vi en taxigubbe som ska ta oss till Hayratan övergången då. Det som känns lite vemodigt är att Simon här är lite småsjuk. Han blev sjuk igår kväll efter allt drickandet med ryssarna. Termes har varit en gammal, jag fick lära mig det nu av Simon faktiskt, en gammal militärbas för NATO-styrkor som man har haft under kriget i Afghanistan då. Här är vårt badrum i alla fall. Så här ser det ut. Toalett, dusch. Fick fråga om alltså hur hotellen i Uzbekistan är. Alltså det är ändå schysst kvalitet liksom. Det är inte så här, alltså man prisar mellan $40 och $60 så får man det här. Simon ska vila upp sig. Jag tänkte kila ut på stan. Jag upptäckte också, eller vi upptäckte ska jag säga, att det bor ju några talibaner här på hotellet. Eller i alla fall väldigt talibanliknande människor. Det var lite speciellt att se. Det var liksom lite som ett omen, så här, vad som komma skall. Så man kan inte flippa ut för mycket här, utan vi får ta det lugnt med hur vi för oss här inne innan vi åker imorgon. Men ja, så haka på ut till Termes City. Det kommer bli kul. Första prioritet kaffe, andra prioritet öl, tredje prioritet arkeologiskt museum. En mojito. Man blir alltid taggad när man hör namnet, men så inser man att det inte är mojito utan det är mer en läsk. Wow. Här har vi det arkeologiska museet och jag känner verkligen hur min autism bara sprakar just nu. Så här har de massa lämningar från Alexander den stores tid. Jag tänkte vi ska in och kika lite snabbt. Det är helt tomt här inne och det är bara jag. Jag pratar uzbek. Vi är på väg att köpa blommor till en uzbekisk tjej som stack precis. Hennes syster och hennes typ släktingar ska visa oss var de bästa blommorna finns. The best flowers in Termes. Okay, great. Great. So, let's go. Det är en tjej som jobbar på den här marknaden här som heter Shukrona Market. Nej, så hon var väldigt trevlig i alla fall på det stället här bakom. Och mörka ögon, vackert hår. Men hon stack nu, så att vi ska lämna, i och med att jag sticker själv till Afghanistan imorgon bitti där, så lämnar jag lite blommor till henne bara för att det är trevligt liksom. Varför inte? Vi ska åka taxi. Jag har begränsat med deras valuta i fickan. Vi får se hur det går. Men jag tror det kommer gå bra. Som allt annat också. Det löser sig till sist. Я думаю, Узбекистан очень красивый. Люди это очень хорошо. И музыка это ватра, это лезгинка и все это очень хорошо. Nu har vi kommit fram till blombutiken, ska välja vad vi vill ha för någonting. Salam. За Гульяна Маминола? Там? Yeah, давай. And you will leave it to her tomorrow morning? Ah, wow. Да. Очень хорошо. Så det här är vad man spenderar pengar på, att ge blommor till en uzbekisk tjej. Det tycker jag är helt rimligt. Det ser väldigt trevligt ut. Yeah, it's very nice. Oppa, Mickey Mouse just died. Mickey Mouse, canım. Ja. Det här är så jävla gulligt. Mamma!
David. Yes, he fast. He's very fast. Yes. Kijk, daar was het, daar was het. Jag pratade med hennes mor och hon sa att hon var väldigt glad över att jag var där. Så det låter lovande. Jag sa att jag var villig att investera i en häst och en stor gelik, som betyder alltså bröllopsfest då, här nere i Uzbekistan. Med mig och henne liksom. Och att jag tog hennes telefonnummer också. För vi får se vad det leder någonstans. Hon hörde av sig och skickade med de här bilderna på sig själv med blommorna hon fått samt såklart Musse Pigg-dockan. Dagen efter kom vi till det här afghanska konsulatet. Jag har tyvärr ingen film därifrån för det var jätteolagligt att filma där. Men det tog inte 3 timmar, det tog 12 timmar. Och det var så mycket problem. Bland annat så behövde man visa ID-kort utöver pass och så. Och körkort dög inte. Simon hade som tur var ett ID-kort men jag hade inget. Så jag fick liksom skapa ett bara så här, genom att ta bort en bakgrundsbild manuellt på min telefon. Resultatet blev det här visumet som man kan se. Så att det var en väldigt utdragen och osäker process vi gick igenom. Som tur är så hade vi med oss en taxichaufför hela dagen. Och medan vi väntade på att visumet till sist skulle processas så bjöd han faktiskt hem oss till sitt eget hem. Дом показать? Да. Очень хорошо. Вот сюда отсюда. Ja, это там. Вот мой дом, вот то. Han vill visa oss sitt hem i alla fall. Hur en uzbek bor här i Tabriz. Это сына дом. Да. 2 сына. Это мой дом. Вместе живу. I vaše sina tam. Да. Очень приятно. Тот Всё твой ближе. сын. Да. Все, вот. Все здесь мой дом. Да. А это тачки, всякие тачки, это все, а бачечки вот так же живут. Да, понял. Вот твоя игра. Очень приятно. Пить можно. Да? Хабиб, вот мой внук. Внук, машалла. Привет. Алейкум салам. Готовит, а? Да. Очень приятно. Приходите. Спасибо. Вон, баня, душ можно. А я? Заходи. Спасибо. Так открыть можно, светло будет. Давай, заходи. Спасибо. Мурат. Берем. Мой, жена мой. Здравствуйте. Я служил. Ясно. Русский солдат я. А Вы были русский остальные уже солдат, да. узбекские солдаты. Понял. Вау. Когда? В 85-м, 84-м, 86-м. 2 года. И когда был война у Афганистана? Да. Вау. Я в России был. Вы был там? Солдатом был российским. Вау. Morats hem. Vi har fått bröd, druvor, frukt, te och ännu mer bröd. Det är ett väldigt behagligt stopp här medan vi väntar på att visumet från det afghanska konsulatet äntligen ska gå igenom nu om någon halvtimme. Jugoslavisk film. Man såg att det var Narodny Jugoslavienski armé och bla bla. Så att det är häftigt att det kommer hit till djupaste Uzbekistan för att titta på en serbisk film. Eller jugoslavisk film ska jag säga. Gjort i Bosnien liksom. I kleb. Spasiba. Wow. Spasiba. Du är bilen i taxin på väg mot den afghanska gränsen, Hayratan-övergången som det kallas för. Äta granitser. De ska släcka till när vi far över. Nu går vi på gränsen. Hur känns det? Ja, det här är det alltså.
Jag vågar inte filma, jag vågar inte, alltså nu ser man ju bara typ den här lite gråa himlen, men ja, alltså vi gick precis förbi ganska tungt beväpnade gränssoldater. Nu ska vi förbi en massa barriärer, alltså det känns ju lite tufft, jag ska inte ljuga. Men också sjukt episkt. Det där måste vara också stort. So the first restaurant stop in Afghanistan for us. Yeah, it's not as special as like you said. Till följd av ytterligare försämringar i säkerhetsläget uppmanar utrikesdepartementet från och med den 5 augusti 2021, det var alltså då när talibanerna tog över, alla svenskar som befinner sig i Afghanistan att lämna landet. Inshallah. Thank you. Hello, Mazar Sharif. تختاروا ده signature Hotellet här i Mazar-e-Sharif. Herr Salon. Yes. Jag skulle faktiskt behöva gå på toa, så att, ut. Nu har vi äntligen liksom hittat hem lite här i hotellrummet i Mazar-e-Sharif. Sen så har vi varit här kanske en timme, varit 2 separata strömavbrott också. Tuffare områden så att säga. En affärsman här ifrån Mazar-e-Sharif så kommer ihåg svenskarna som var här på Camp Northern Lights. Och bara, jag gjorde lite business med dem, lärde känna dem, de var fett trevliga. Jag vill gärna återgälda det liksom, genom att bjuda dig på de här. Men det var 2 stycken taxiresor man behövde för att ta sig över gränsen. Alltså över den här bron då till Hairatan, som är liksom första samhället på den afghanska sidan. En gammal afghansk hamn. Ja, och sen träffade vi vår guide som jag på vägen in lyckades bara prata ihjäl. Därför att han är inte van vid den här typen av autism liksom, där folk sitter och du vet ställer jobbiga följdfrågor kring historiska detaljer. Så han var lite trött nu när han tackade för sig och sa godnatt. Ja, det är bara vi här på hotellfrukosten. Ja, nu ska jag försöka komma på det här då, utan att tror du? Man vill ha lite så nu behöver jag din ingenjörskonst. Jag fattar inte hur det här funkar. Vad är liksom starten? Ja, du filmar fortfarande, okej. Nice. By that thing. That's an... Yeah. That's it? Okay, there we go. Okay. So like... Okay. Slow learner, but I will get there. But if I do this, if I capture here... Okay. Oh yeah. Very good job. Can I change? I have a $50 note in the wallet. Could I change that? Okay. Yeah, in 1105, a local mullah from a village of Haja Hairan had a dream about him that like Hazrat Ali was buried here in Afghanistan. Okay. Yeah. So later in 1136, Yes. the like Seljuk king Yeah. built the shrine after like when they know when they locate the site. So he built a mosque and shrine. Wow. Yeah, and after
After a time in 1220, Genghis Khan attacked and destroyed. Like the side, the mosque, huge. So that's the... Is that for prayer and those are like where you live? Prayer. There's a prayer. Barfota inne. Vi går barfota. Den stora Alis grav. Rakt in, utlänningar är inte tillåtna att gå in. Men och Bukhara, att det var en stad som var så helig så att ljuset strömmade upp från staden upp till himlen istället för tvärtom. När jag känner att det här vid Blå moskén så är det faktiskt så. För det är så himla ljust. All den här marmorn så studsar ljuset tillbaka upp. Så jag ser knappt vad jag ser, höll jag på att säga. Att innan man letar efter William Morcons grav så måste man ju lägga fejden sådär. Så nu känner jag mycket mer fräsch. How do you feel right now? Great. Really? Really fresh. You look very nice. Thank you so much. Tashakor. Very good, my friend. Det här är basaren i Mazar el-Sharif. Mycket som händer på en gång, men det gillar vi. Livet blir lätt intensivt här på basaren, så därför har vi köpt med oss lite Hill Energy Drink som jag rekommenderar starkt. Väldigt, väldigt god. Natashkar. Handgjord afghansk klänning, det är oerhört vackert. And do you wear this for like weddings or? Especially this one. Yeah. Ja, det är 36 grader också så att det är hektiskt är det, men kul. Tur att jag har en hill med mig. And that's it. Like this made from yogurt. From yoghurt, okej. Okay. Så det är liksom lite tunnare yoghurt. Och så har vi kebab. Vi har halal. Vi har kebab igen. Vi har lite frukt, lite bröd. And this? This is meatball. Meatball, okej. Okay. Och en köttbulle också. Väldigt trevligt. And for all of this, do you know like around how much it costs? It will be around 1100. 1100 afghan. Så det kostar ungefär typ 80 kronor allting för det här. Vilket känns extremt rimligt. Gott. Man äter den så här, bröd i ena handen. Så. Prova den. Wow. Jag har faktiskt aldrig varit med om kebab som bara smälter i munnen. Ser ut som en milkshake men smakar tung gräddfil liksom. Alltså inte överdrivet gott men passar väldigt bra till det här faktiskt. Så. No one share this here. Yeah. Nice. It's on the streets too. I'm sorry. Oh, it's a dromedar. Hur mycket ska jag ha för din dotter? Du får den där. Kamu Khariji akam zara kichiko nahi. Sadro ka bana. Will I get the job now? The job here? Like ami chapati ka kha karta mein tha nahi. Yes, you can get it. Uff, thank God. En sockerbagare, han bor snart. Det är good. Yes.
Ja, gott. بنش هم يعني مع الشعر افغان ترانسپورت Men imorgon hörni, imorgon då börjar också det stora äventyret, vilket är jakten på William Moorcrofts grav. Det är egentligen huvudsyftet med hela resan nu, att hitta William Moorcrofts grav som nu har varit försvunnen officiellt det är faktiskt snart 200 år. Han har varit försvunnen. Alexander Burns är den senaste personen 1832 som såg honom sist, officiellt då. Men vi tappar inte hoppet för det. Med det sagt ska jag säga det jag lärde mig på afghanska, eller på pashto alldeles nyligen. Hashpa, godnatt.